vänster, det är nummer 3-5. Christian Olsson, och nu får hon Svanängs upp. Nu ska vi ha koll. 1. Knoppar han in en meter. Lenin Svanäng, så är det Christian Olsson. Sen är det 15, Sofie Karlsson. Sen är det 4, Timme Andersson. Och hur långt upp på Sofie Karlsson och var det där? Ja, hon ser ut som hon tappar en plats. Flagga på 10 och det är en svart sådan. Svart flagg nummer 10. Han såg den och svänger om. Svart flagg nummer 10, Hampus Jakobsson. Och då har vi koll. Vi tittar upp på täten. Vi har koll där nu. En tillägg är det nu. Men oj vad snyggt man åker Svaning i täten. Vi ska se, håller han ihop det här nu då? På tredje platsen är det Timme Andersson. Före B-final segrar Ask. Då ska de ut på sista varvet. Och nu ska vi se sista varvet. Har du värmen under kontroll? Han får ett par bilängder direkt. Niklas Svanäng. Christian Hansson. Timme Andersson. Jonas Ask. Och det är de fyra vi har igång just nu. Ja, det här ser ut att vara klart, för nu har han gjort någonting. Hansson där nere, han har tappat mycket. Han har kört hela dagen. Han har inte förlorat tid, men det är så fyra applåder med utvisslingar. Nummer 1 från Haninge. Niklas Svanäng! Inte ett enda hit har han förlorat. Han vann samtliga sina. Mycket snyggt kört. Nummer 1, Niklas Svanäng, Haninge, vinner med ekonomen.